Hallå, Tunedal här. Ja, hur går det med Ungern och Slovakien? Det är en intressant fråga. EUs ministrar samlades, Stefan Löfven var med, och där bestämde de att varje land skulle ta ett visst antal illegala flyktingar. Och Ungern sa nej, det tänker vi inte göra. Och EU säger, jo, men det har vi bestämt nu. Och Ungern, de överklagade till domstol. Och nu ska de ha en folkomröstning. EU säger, ja men ni måste det, vi har bestämt att ni ska ta emot de här flyktingarna. Det spelar ingen roll vad ni säger, vi har bestämt. Ganska arroganta de här gubbarna. Skiter fullständigt i vad en nation säger. Vi har bestämt det här. Så ungrarna ska hålla en folkomröstning. Och den är ju för härlig alltså. Jag skrev ner frågan bara för att den var så jävla kul. Det är den här Viktor Orbán, premiärministern i Ungern. Och han bestämmer, ja nu ska ungrarna få rösta om det här. Och då ska de svara på följande fråga. Vill ni att EU får rätt att beordra obligatorisk inflyttning av icke-ungerska medborgare utan parlamentets godkännande? Ja, kan ju tänka vad ungarna svarar på den frågan. Då kommer säga, nej det vill vi inte. Vi vill att våra folkvalda ska bestämma den här saken. Vi vill inte att det så här ska bestämmas i Bryssel. En härlig fråga. Och den sätter det på sin spets liksom. Det visar på hur arroganta och vilka skitstövlar de här i EU. Som bara säger, ja Ungern har inget att säga till om. Befolkningen där har inget att säga till om. De ska ta emot de här flyktingarna och så är det bara. Och ungrarna säger nej. Det vill vi bestämma själva. Det är en fantastisk situation tycker jag. Intressant. Så vad ska EU göra? De kommer ju rösta emot det här naturligtvis. Ungrarna. Och vad ska de göra? Ska de slänga ut Ungern ur EU? Jag tycker det är fantastiskt kul. Och sen har de en granne som heter Slovakien. Och där har du ungefär samma situation. De vill också bestämma själva vilka som kommer in i landet. Va? Har du hört? Va? Så fräckt. Ja, där har de en premiärminister som heter Robert Fico. Och han blev tillfrågad av journalister. Han sa så här. Den som vill splittra EU kan tala om kvoter. Den som vill samla EU får istället komma upp med andra koncept för att bekämpa illegal migration. Så oerhört stödigt. Men så rätt alltså. Va? Vilka är det som ska bestämma här? Är det folket eller är det de här gubbarna i EU? Det är så såklart fall alltså. Och det spelar faktiskt ingen roll vad det handlar om det är rätt eller fel. Jag tycker ju att ungrarna och slovakerna gör rätt naturligtvis. Men även om de gjorde fel och tänkte fel, så det har ingen betydelse tycker jag. EU ska inte tala om för dem hur de ska behandla sitt folk. Det är så självklart. Det visar hur den här EU-byråkratin har växt och blivit så stormagad och frånkopplad verkligheten. De har den här idén om att nu är vi ett land och vi bestämmer. Vi kallas för EU nu och ni, Ungern, Sverige och Polen existerar inte längre. Men vi har bestämt det. Vi ska tala om hur ni ska göra. Så, hej Ungern.
och Slovakien. Det var vad jag ville säga denna morgon. Det är en fin morgon här i Stockholm. Lite regnigt, lite disigt, härlig luft. Okej, ha det bra. Tja!